kommer nu att inledas mot förloppet och det gör han genom att ansluta anläggningen till den inkommande spänningen. Nu ringer en ringklocka och den talar om att det saknas oljetryck i alternatorn. Den ringklockan kan man koppla i stoppen för att nu vet vi vad som är på gång. Det är inte en alarm, utan det är bara en indikation. Nästa steg blir att koppla in kylvattnet till alternatorn. Där är många elektriska ledningar, tunna elektriska ledningar i maskinen som blir väldigt varma när maskinen går. Och där finns det kylvattenkanaler som löper igenom maskinen. Och kylvattenpumparna befinner sig vid ingången där borta där jag befinner sig nu. Han ska fylla på vatten i den ena kylvattenpumpen och därefter sätta igång den för att få cirkulation på kylvattnet. Och klockan kommer då att